Estetiska programmet musik är högskoleförberedande och kräver inga särskilda förkunskaper så länge du tycker att det är kul att spela och vill utvecklas inom musik. På musikinriktningen så fokuserar vi på musikproduktion som är en av de lektioner som vi har här i våran studio. Vi har väldigt roligt när vi spelar tillsammans, när vi har projekt över årskurserna och när vi skapar ny musik. Om du vill ha kul med oss här på musik så tycker jag att du ska komma till NTI-gymnasiet i Västerås.